är det så här, Bernt, att lägger du ut detta på Facebook så stryper jag dig. Ni hör vad Leif säger här nu, va? Ni hör vad Leif säger här nu. Nu är det så att SSG-klubben är här uppe vid Stensjön. Och, oj, det är bra, Leif. Det ser bra ut. Ja, det var vad du säger, bara för att vara snäll. Nej, om du ber Janne sträcka i den där telefonsladden då. Det är telefonen, har ju du sagt. Ja, men sträck i den. Det var många år sedan du använde den. Ja, den är bra. Låt Jenny bara gå iväg med den en bit. Det har kommit nya grejer sen dess. Ja, det är bra. Nej, sträck i den bara så blir det jättefint, Leif. Och det var inte så fler utav våra klubbmedlemmar. Det här var riktigt roligt att det kom några stycken idag. Och en fin dag har vi här vid Stensjön. Underbart väder. Det var tänkt att det skulle vara i Rådarsjön. Men där ligger vinden på där borta, så att det blir här i Stensjön idag. Och där stod Janne Nybäck och visade Leif lite här. Ja, riktigt trevligt är det. Jag ska flytta mig lite där här, så ska vi se om jag kan få med gubbarna här. Jag vill se här. Och där har vi våra... Jag har sett att det bara är rikare och sånt där uppe, så det är riktigt trevligt. Ja, det är skoj. Det var några. De allra flesta här är relativt nya på det här med kastning. Så det hjälper dem med mycket tips och råd. Så att det... Ja, en underbar dag fick vi också här. Riktigt fint. Nu ska vi se hur det är för det här. Så, ja, det ser inte så bra ut. Här får man en liten tailing uppstår. Nu står det här. Mycket snack blir det också. Då är det så att de gjorde ju spetsarna med olika vikter. Sen kan vi hjälpa lite sedan också här. Så att, ja. Då hade de ju en spets av 4,5 meter och allihopa vägde 10 gram. Och så lättare lina så är det ju för tungt och för långt. Så. Med en sån framhändare då. Så att då, ja, det ser trevligt ut här. Det är kaj det kom så på. Med gubbar den här i alla fall. Då har man alltså en, de heter...